Du sa under ert föredrag, som ju tystade, kan man verkligen säga, hela skaran här under vårmötet. Det råder inte längre konsensus bland våra politiker om mångfalden inom kulturarvet. Berätta, vad menar du? Vi kan väl säga så att kulturarv har blivit ett politiskt laddat område. Tidigare så fanns ett konsensus och kultur var ett område som inte prioriterades eller diskuterades särskilt mycket. Nu är det så att kulturfrågan är i centrum av vilka som ska vara medborgare eller inte medborgare. Vilka som står upp för asylrätten eller de olika grundläggande medborgerliga rättigheterna. Så det finns i stort sett alla politiska områden idag. Och vi inom kultursektorn har ett stort ansvar att liksom vidga berättelserna av viet, helt enkelt lyfta upp alla de här berättelserna som ligger och väntar på oss, med funkisrörelsens kamp eller hbtq-rörelsens kamp, kvinnors kamp, antirasistisk kamp. Och det är ett sätt för kulturinstitutionerna att visa på heterogeniteten i kulturarvet och historien och att Sverige aldrig har varit homogent. Och nu när vi ställer ut Ådalens fana för första gången, alltså det är många, många år sedan, det är 75-årsjubileum i år, den här klasskonflikten har vi inte tidigare klarat av att ställa ut. Det är dags att museerna börjar att kunna ställa ut konflikter, skildra konflikter i historien. För då så är vi inte längre inne i att göra homogeniserande skildringar av folket. Men varför har vi inte klarat det tidigare, tror du? Jag tror att det är så att det har varit enklare att inte, många av oss är ju konflikträdda, även jag är konflikträdd ibland. Men det kan vi liksom inte ta med oss i arbetet. Utan vi måste erkänna klasskonflikterna. Sen är det väl också så att det skulle vara skönt och enkelt om du och jag var exakt likadana. Men när vi skrapar på ytan så är inte du och jag exakt likadana. Utan vi skiljer oss åt på en mängd sätt. Och det är det som behöver komma fram i utställningarna, i programverksamheten. Och det finns också hos många parter som inte har känt sig representerade en väldig sorg. Och i slutändan så leder det både till ohälsa och våld om man ställs utanför det gemensamma viet. Det kan vi se med transpersoner vars hälsa är den sämsta i riket. Det är varannan transperson har försökt att ta livet av sig. Man är inte representerad någonstans. Det finns ett stort våld mot transpersoner. Så det är enormt viktigt att transpersoners historia kommer in i berättelsen om Sverige. Alltså, om man tittar bara på museerna så var ju museerna institutioner som var med och byggde den moderna nationen. Och då handlade det ju väldigt mycket om att den här nationen ska vara homogen i någon mening. Och det innebar också att man var tvungen att underkommunicera konflikter för att lyfta fram just det homogena. Alltså museen hade den uppgiften, de hade den politiska uppgiften långt in på 1900-talet. Mm. Och ja, men det är en del av det vi bråkar med nu, va? Också. Alltså rasismen idag utgår inte från biologisk rasism utan den utgår ifrån kulturell föreställningar om kulturell homogenitet. Och det är på de föreställningarna som nationalismen bygger sin idé om framtiden. Och just därför är det ju så viktigt att göra precis det här som Anna säger, att visa, nej, så ser samhället inte ut.